här igen. Idag är målet att vi ska ta Bektoros, även känt som tävlingfacet, Xtreme Verbier, Free World Tour. Ja, så det är det här facet vi ska ta idag. Vi kommer inte köra den här linen här, det är lite för dåliga condition idag. Vi kommer köra den här East Face här istället. Den här stor dag så är det viktigt att äta rejält med frukost. Så här har vi då lite vaniljyoghurt med Kellogg's. Nu ser vi facet här då. Bäck, du och oss. Micke Stenar. Righty. Då har vi precis växlat om till stigen där. Blåsa lite. Nu står vi fucking på Bektoros här. Och jag vet inte om fan om dimman kommer komma in och det kommer bli sketchy. Do you come with me? Do you come with me? M to the B, coming in hard, you better watch it, Sophie. You think you're the only girl doing grime. M to the B's here, step in line, coming in hard with my bars. Sophie Aspen is about to get barred. Read your bars off your iPhone 4. I don't do that shit, I do it hardcore. You got murked by little T, now you're getting murked by me. You shag bear lad, you're a little scared. Have you heard your bars? They're fucking pep, yeah, that's what they are. Now listen carefully to my sick bars. They scream my name like yaw, yaw, yaw. Sophie, yeah, you're a little whore. Looking at the face, what the fuck you contour? Do you want me to lend you a blender? Ja, hoppas ni tittar på en bra vlogg. Det var jävligt sketchy förhållanden. Så det gick inte så jävla snabbt och sådär. Men jävla adrenalinkick ändå, alltså. Stay tuned till nästa video.